beredda att föra Ismunda ur sin vinterhamn till och styr ut i Anderskanalen. Lätt sydostlig vind som för oss. Femte säsongen här nu vi kör med Ismunda. Och allting verkar bra. I turen så står sjömanshustrun och vän. Djungelhamnen här och med gott regn här då. Det är ju lite mysigt att sitta. Verkstaden har öppnat nu. Utsikt från ett garage. Jag tror det är lite målning på gång här. Och idag är det krukor som står. Här kan det bli när de är färdiga. Dåligt väder. Eller ändå. Ja, stilla kväll med lite regnskurar lite längre västerut.